till. Där. Kan du berömma din hund? Gå fram. Gå fram och till skramle du har satt saker på hunden och beröm. Men jag ska bara. Jag var ju liksom ingen fågel där så det. Gå och hämta han du om det. Gå dit och hämta henne nu. Det är ju inget lydnadsprov. Nej, nej, men liksom. Kan inte vänta hur länge som här. Nej. Lite Alfonsåber. Då kan ni gå fram till skramlet där och sätta dig på huk där så kan ni titta på det en gång till där så du vet att du har kollat in det ordentligt. Ja. Det var spännande det. Ja då, men då så. Då har hon kollat det där. Då får du komma tillbaka hit. Och sen blir det såna där promenader igen. Då går du med längre koppel och sen sitter du på vänder där borta med snitten då. Gå bara i fina promenadpackningar. Det finns inget doftigt kvar när man kan. Ja, och så samma sak en gång till. Kom! Här kanske man också får provokopparna.